står vi här med Emil Larsson och Joel Kjellman, och vi börjar naturligtvis med Emil här. Din kommentar, förlust mot Västerås, vad säger vi om det? Ja, det är självklart surt, särskilt här på hemmaplan också. Då. Jag tycker vi kommer ut så jäkla starkt och första 12-13 minuterna verkligen sköljer över dem. Men får inte den utdelningen som vi kanske förtjänar och om man vill med ett sånt övertag. Och, ja, får lite psykologiska mål mot oss och man får inte ta ifrån att de gör en bra bortamatch för oss. Precis som Emil säger, ni kom ut väldigt bra i första perioden. Slutet då, när det var 5 minuter kvar, så verkar precis som de har nästan hittat spelen mot er, Joel. Det vill säga att de stängde av rätt mycket i mittzon. Vad säger de om det? Ja, det håller jag med. De var bra och kompakta och backade hem och drog ner vår fart. Liksom, så vi inte lyckas inte riktigt komma igenom och få ner puckarna djupt. Så det gjorde de bra. Vad var det ni pratade om i periodpausen? Vad var det ni skulle göra egentligen för att som inte blev, om man säger så, i andra perioden? Nej, men det var väl att inte tappa puckar så de kunde vända på oss, och var väldigt bra på det och kontra snabbt liksom, och få ner dem djupt över röd och chippa ner istället för att tappa puckar. Emil, du har varit borta ganska länge nu. Förvisso kom du tillbaka mot AIK. Men hur känns det nu att vara tillbaka? Är du 100% nu, som man säger så? Ja, det finns väl lite att jobba på. Men det är fantastiskt roligt att få komma in och i det här laget med det. Med goet och få komma in här på hemmaplan och få känna fansen. Man har dem bakom sig. Det stödet är fantastiskt, verkligen. Jag förstår att det naturligtvis är en frustration när man går skadad ganska länge, men hur bearbetar du detta själv liksom, för att just kunna komma tillbaka, inte bara skademässigt utan även mentalt? Nej, men visst är det mycket mentalt, det här är absolut. Man blir sugen på att växa och växa för varje match. Man ser från läktaren, och det har ju blivit några stycken nu. Vad ska man säga? Sen just rehabform och sånt där, då får jag bara gå på expertiserna, de som kan det, och försöka göra vad de säger och gå efter det. Det finns inte så mycket att göra. Joel, match nu nästkommande på lördag mot Malmö. Vad behöver vi göra för att komma upp i nivå igen? Klassisk fråga. Ja, alltså vi spelar ändå bra då, tycker jag. Så komma upp, det är väl... Vad ska ni förändra? Ta vara på våra chanser, tycker jag. Vi skapar ändå mycket lägen och vi lyckas inte riktigt få dit den. Så det är väl ta vara på våra chanser. Jag fick lite känslan, Emil, jag vet inte om du håller med mig om det, att ni blir lite omständiga mellanåt. Ja, det kanske stämmer, kanske just i mittzon, att vi kanske borde utnyttjat mer att vi skulle lyfta med 2 högt och skarva ner den och komma flygande med en som kommer ner bakom deras backar då, lite mer för att få mer snurr i deras zon. Det är väl det så jag känner just nu. Jag ställer samma fråga som jag gjorde egentligen till Joel, och du till viss del har svarat redan på det, men vad ska ni göra för att förändra spelet och komma med mer fart, om man säger, mot Malmö nu på lördag? Nej, men det är bara att tänka på att det kommer vara en helt ny match med en helt ny karaktär. Då kanske Malmö kommer komma ut väldigt hårt och vi får kanske lägga oss lite mer på så som Västerås och utnyttja våra chanser som Joel sa. Det är oerhört viktigt, särskilt på bortaplan. Med all respekt för dig, Joel, men jag måste säga att det är fantastiskt kul att se dig på hemma i igen, Emil, och en gång hjärtligt välkommen tillbaka. Och sen säger vi lycka till mot Malmö på lördag. Tack så mycket.